2. Kör! Och då är ekipagen iväg. Vi har direkt invändigt med ett Butler som tar ledningen och gör det för det 2, Vonnegården Sike. Som finns mitt i banan, snabb bakifrån, 3 Vanessa Virvelvind som nu kommer via tredje. Luckan ner till 4 Kajsa. Samtidigt som 3 Vanessa Virvelvind är på väg till ledningen mitt i banan. Mellan ett starr, 2 Vonnegården Sike, invändigt ett Butler. Lucka till 4 Kajsa. Diskvalificerad nummer 9, Emerus Perla, Molly Skoglund. Mitt i banan även 6 Ella Maverick, 5 Fribos Rosina. Snabb bak från 7 Ulva, 8 Little Red Corvette. Är den som avslutar när 3 Vanessa Virvelvind drar undan med ledning. Hon testar fler hästar mitt i banan, dock en bit fram till ledaren som är i mitten av första svängen. 3 Vanessa Virvelvind som har dragit undan. Kommer snart upp för 500 meter. 3 Vanessa Virvelvind har luckan ner till konkurrenterna där bakom. Mitt i banan 7 Ulva. Invändigt 4 Kajsa. Så nu får ju nöja sig med tredje platsen. 7 Ulva är på väg framåt. Lucka till 6 Ella Maverick. Det följer via spåren även 5 Fribos Rosina. Invändigt 2 Vonnegården Sike. 3 Vanessa Virvelvind är på väg till 500 meter. Den 500-ringen skriver vi till tiden på 3.04. Jagar närmast med det stora kliv. Det gör 7 Ulva som är på väg framåt, närmar sig ledaren. Där bakom 4 Kajsa som tredje. Som fjärde följer 6 Ella Maverick. Med där bakom finns även 5 Fribos Rosina. Luckan ner till 8 Little Red Corvette. Avslutar, det gör 2 Vonnegården Sike tillsammans med 1 Butler. Då har 7 Ulva fångat upp en ledare, 3 Vanessa Virvelvind. Vi går in i slutsvängen med 3 Vanessa Virvelvind upp på utsidan, 7 Ulva. Som kopplar greppet vid andra spår när vi kommer in i slutsvängen. 7 Ulva leder, gör det före då 3 Vanessa Virvelvind. Som finns med bakom som 2, som tredje häst följer 4 Kajsa. Längre bak följer även 6 Ella Maverick som fjärde. Som femte bit bakom 5 Fribos Rosina, 8 Little Red Corvette. Dock en klar ledning med 300 meter kvar till mål för 7 Ulva som drar undan från 3 Vanessa Virvelvind. Har sedan luckan ner till tredje hästen 4 Kajsa, luft ner i sin tur till 6 Ella Maverick inför upplopp med 7 Ulva. Hemmahästen som körs av Vilma Johansson kommer in för upplopp. 7 Ulva leder, håller luckan ner till 3 Vanessa Virvelvind, 4 Kajsa. Som testar med bakom, har dock en bit fram till ledare 7 Ulva. Har luckan ner till 3 Vanessa Virvelvind, då testar de i andra spår med 4 Kajsa. Har dock en bit fram när vi har 100 meter kvar till mål. Ledningen håller fortsatt 7 Ulva som... kan fin åka den sista biten, segern den är klar, har cirka 10-20 meter ner till konkurrenterna. Även om 3 Vanessa Virvelvind går fort sista biten. 7 Ulva!